Eftersom Vänsterpartiet tyvärr inte kan hålla sin appell idag så vill jag nu att med en varm applåd hälsa välkommen kvällens huvudtalare, ombudsman för LO Norra Sverige, Robert Andersson. Men priset blev högt.
Januariavtalet med Centern och Liberalerna krävde kompromisser. Många av dem smärtsamma. Men Stefan Löfven gjorde det enda möjliga. Alternativet, en högerregering under klacken på Jimmie Åkesson, hade varit värre. Det är då det finns bra saker i överenskommelsen. Satsningar på kommuner och landsting, på klimatpolitiken, på infrastruktur och bostäder. Men samtidigt fortsätter den orättvisa fördelningspolitiken. Av 6 miljarder i skattesänkningar är det hela 5 miljarder som går till skammen. Arbetsförmedlingen ska privatiseras och nu motas även med en anställningstrygghet. Förra veckan presenterade regeringen direktiven. Låt mig börja med en positiv sak. Det är bra att arbetsgivaren ska få ett ökat ansvar för omställning och kompetensutveckling. Det är en fråga som LO länge har efterlyst. Men samtidigt ska det bli billigare att se anställda och det ska bli fler undantag i turordningsreglerna. Kort sagt, mer makt åt arbetsgivaren, mindre trygghet för dig som anställd. Här är LOs uppfattning tydlig. Det måste vara löntagarnas trygghet som kommer i första hand. Att så tydligt hota lagstiftningen riskerar dessutom att skada den svenska modellen. Det kan göra det svårare för parterna att förhandla. Det skulle försvaga den svenska modellen och det skulle rubba balansen på arbetsmarknaden. Så en sak kan jag lova. Från LOs sida tänker vi inte tiga. För vi har gett uppdrag för våra medlemmar. Och det är tillvarata deras intressen i första hand. Därför kommer vi fortsätta driva på för de krav vi drev i den fackliga varelsen. Med trygga anställningar, heltidsnorm, allmän visstid och hyvling ska till arbetsmarknadens historiska skräphög. Vi måste få ett tryggt arbetsliv och vi måste minska klyftorna. Vi har idag ett Sverige där barn växer upp bara några mil från varandra och lever i helt olika världar, med helt olika möjligheter i livet. Där unga tvingas bo kvar hemma hos mamma och pappa för att de inte har råd med kontantinsatsen eller för att de saknar de kontakter som krävs för att ha en chans på bostadsmarknaden. Och där klyftorna mellan stad och land ökar. Om du reser mellan Danderyd i Stockholm och Pajala i Norrbotten så skiljer det 9 år i medellivslängd. Det är lika stor skillnad som länderna Sverige och Egypten. Mellan Danderyd och Norsjö skiljer det 5 år. Varje år sammanställer LO en rapport som visar inkomstskillnaderna mellan vanliga arbetare och samhällets maktelit. Årets rapport visar att svenska toppdirektörer nu tjänar 59 arbetarlöner. Det är den största skillnaden sedan vi började mäta 1950. För att göra något mot ojämlikheten så måste vi tala om klass, men vi måste också tala om kön. I våras presenterade vår årliga jämställdhetsbarometer och den visar än en gång att det är LO-kvinnorna som har den lägsta faktiska lönen, månadslönen av alla. Ändå har direktörer och borgerliga partier mage att kräva sänkta löner. Det gör sig inget nytt att arbetsgivaren vill sänka våra löner. Det har de alltid velat. Det är bara argumenten som varierar. I storstrejken 1909 sa de att Sveriges ekonomi skulle gå omkull om inte lönerna sänktes. På 60-talet när vi ändå ville avskaffa de särskilda kvinnolönerna så sa de att kvinnorna skulle bli utan jobb. Idag kan vi se att Sverige är det land i Europa som har det högsta arbetskraftsdeltagandet bland kvinnor. Och för några år sedan var det ungdomarna som skulle bli arbetslösa om inte lönerna sänktes. Och det allra nyaste argumentet är att lönesänkningar skulle ge jobb åt nyanlända. Men det stämmer inte. Sänkta löner ger inte fler jobb.
Det stämde inte 1909, det stämde inte på 60-talet, det stämde inte på 90-talet, och det stämmer inte heller idag. Två saker vet vi om den lägsta lönen. De sänker inte arbetslöshet och de gör människor fattiga. Låglönevägen fungerar helt enkelt inte. Vi vill istället gå en väg som fungerar. Därför har vi kommit överens med regeringen och arbetsgivarna om etableringsjobb för nyanlända och långtidsarbetslösa. Den som får ett etableringsjobb ska ha en inkomst i nivå med kollektivavtalets lägsta lön. Jobbet ska kombineras med utbildning. Du vet att du lär dig bäst när du faktiskt är ute och jobbar. Efter 2 år är tanken att du ska få ett fast jobb på samma arbetsplats och det ska vara på riktigt. En sådan lösning mellan parterna är ryggraden i den svenska modellen. Och på den modellen vill vi fortsätta. Men det finns punkter där vi aldrig kommer att kompromissa. Vi kommer aldrig acceptera att politiker sätter lön. Det ska parterna göra. Och vi kommer aldrig skriva på ett kollektivavtal som sätter lön efter etnisk bakgrund. Vi gör ingen skillnad på om du kommer ifrån Syrien eller ifrån Skellefteå. En vanlig arbetare ska kunna försörja sig på ett heltidsjobb. Och det är det minsta man kan begära i 2020-talets Sverige. Mötesdeltagare. Varför gick det inte bättre i valen? Varför lyckades vi inte få en majoritet av väljarna bakom oss? Det finns säkert många förklaringar, men kanske är det just att vi inte var tillräckligt många som engagerade oss. Vi var inte tillräckligt många som tog diskussionen i fikarummet. Inte tillräckligt många som övertygade de som sa att politiken spelar ingen roll. Men det kan vi ändra på. Du och jag. Så låt oss fråga oss själva. Vad kan jag göra för att det blir mer i framtiden? Vad kan jag göra för att vi ska bli fler i det socialdemokratiska partiet? Vad kan jag göra för att de kompisar som inte röstade ska göra det nästa gång? För det börjar hos dig och hos mig. Det är vad vi gör som har betydelse. Det är det som är demokrati och det är det som är arbetarrörelsen. Vår styrka har alltid varit att lyssna på de frågor människor har, se problemen och föreslå reformer för att kunna lösa dem. Det är så vi har byggt vårt välfärdssamhälle och vår svenska modell och skapat trygghet för vanligt folk. Och partiemännen, vi har gjort det tillsammans, i facklig politisk samverkan. För mellan oss, mellan LO och partiet, finns det starka band. Det finns de som säger att det är slut med vår facklig politiska samverkan, att det kommer gå skilda vägar. Men mitt svar till de som säger så är enkelt. Glöm det. Vi ska stärka vår samverkan, tro inget annat. Men inte genom att LO förvandlas till ett rundningsmärke. Inte genom att LO står vid sidan och formulerar krav. Utan genom att vi LO-medlemmar själva en del av partiet. Vi ska i partiet ta med oss våra erfarenheter av hur det är att jobba inom industrin. Att arbeta med att ge våra äldsta en god vård. Eller stå i kassan på Coop eller Ica. För det är när alla får vara med och forma politiken som den blir som bäst. När både arbetare och heltidspolitiker lagt förslag. När både män och kvinnor varit med och diskuterat. När det som fötts i Sverige och det som nyligen anlett kommer till tals. Det är då som vi kan vara mest förvisade om att det blir bättre samverkan. Och det är så vi skapar trygghet för vanligt folk. Mötesdeltagare. Låt oss börja redan nu. Vi har en valrörelse framför oss. Den 26 maj är det val till Europaparlamentet. Och vad angår det mig, kanske en del frågar. Och svaret är enkelt. Det angår alla som arbetar och lever i Sverige. Europaparlamentet fattar beslut om till exempel arbetsmiljö,
och våra rättigheter på jobbet. Då är det viktigt vilka det är som är med och fattar besluten. Är det socialdemokrater eller är det högerpartier? Eller att tro på EU-samarbete. Men vi tror inte på ett samarbete som används för att pressa ner löner och arbetsvillkor. Tyvärr är det vad som sker idag när höger dominerar EU-parlamentet. Vi har fått en marknad där oseriösa och ibland rent kriminella företag tjänar grova pengar på löntagarnas bekostnad. Där utländska chaufförer kör inrikestrafik för 30 kronor i timmen. Eller byggnadsarbetare tvingas sova på arbetsplatser runt om i Sverige. Det här måste få ett stopp. Vi måste få ordning och reda på europeisk arbetsmarknad. Arbetsgivare ska inte kunna utnyttja EU-regler på bekostnad av våra löner och våra arbetsvillkor. Och svenska kollektivavtal ska gälla i Sverige på svensk arbetsmarknad. Låglönekonkurrens och ökad ojämlikhet ökar dessutom misstron till våra demokratiska system. Vi ser redan nu hur det högerextrema krafter vädrar morgonluft inför valet. Vi måste ta tillbaka kontrollen från den höger som allt för länge styrt Europaparlamentet och istället skapa ett EU som sätter löntagarnas intresse före marknadskrafternas. För att sätta extra kraft bakom våra krav var LO-förbunden den här gången en gemensam kandidat på Socialdemokraternas lista inför valet. Han heter Johan Danielsson. Det handlar om att skapa trygghet för vanligt folk. Och då behöver vi Johan Danielsson och de andra socialdemokraterna på plats i Bryssel där besluten fattas. Och mötesdeltagare. Arbetarrörelsens visioner kan beskrivas på många olika sätt, men egentligen är det ganska enkelt. Vi vill ha ett samhälle där alla har rätt till ett arbete. Ett samhälle med en skola som ska ta hand om alla elever, både de som har det lätt och de som har det svårt, och genom kunskap och trygghet. Ett samhälle där det inte är plånbokens storlek som avgör vilken vård du får när du blir sjuk eller vilken omsorg dina barn ska ha tillgång till. Ett samhälle vars äldreomsorg ger trygghet och värdighet åt våra äldre. Så såg värderingarna ut redan från de första demonstrationerna på 1 maj 1890. Till vårt möte idag. De som var med 1890 finns inte längre bland oss. Många av oss minns säkert släktingar och bekanta som kunde berätta om svältlöner, oändliga arbetsdagar. För dem och hundratusentals andra blev 1900-talets stora sociala reformer en befrielse från mörkret steg långt mot ljuset. Sakta men säkert ersattes det gamla klassamhället med ett folkhem, och med det brukar vi kalla den svenska modellen. En gemensam och generell välfärd, en aktiv arbetsmarknadspolitik och starka kollektivavtal och en ekonomisk politik för full sysselsättning och rättvis fördelning. Och nu blickar vi framåt. Vi har viktiga uppgifter framför oss. Vi ska fortsätta tillsammans skapa trygghet för vanligt folk. Och i Sverige har vi aldrig haft så bra förutsättningar som vi har idag. Vi har den högsta sysselsättningen i Sveriges historia. Vi har aldrig haft större bruttonationalprodukt. Överskottet i staden eller i statsbudgeten är 90 miljarder. Och vi har den lägsta statsskulden på 40 år. Så vi vet att det går. Och det går att göra saker annorlunda med fackligt och politiskt arbete. Framtiden är inte ödesbestämd. Och den resan börjar vi nu. Vi ger inte upp. Vi kan fortsätta skälla på borgarna och arbetsgivarna, och det ska vi. Men vi måste också ägna oss på det vi själva kan göra. För våra motståndare gör bara så mycket som de vågar. Och de vågar bara så mycket som vi tillåter dem att våga. Så enkelt är det. Så när vi skiljs åt efter det här 1 maj-mötet tycker jag att vi ska lova varandra några saker. Vi ska lova varandra att tillsammans stå upp
någon som säger att samhället blir bättre om de sociala trygghetssystemen och A-kassan blir sämre. Låt oss lova varandra att visa att drivkraften för ett bättre samhälle är trygghet, rättvisa och jämlikhet. Och låt oss lova varandra att i alla lägen stå upp vår politik och våra värderingar. Då vinner vi Europavalet och tillsammans i facklig politisk samverkan bygger vi en ännu starkare arbetarrörelse. Tack för mig. Idag har vi turen att ta med oss legenden från Djurliden, Pertti Parpala.